Davidsson bra. Och så letar han upp för Moshekpi som kommer i mitten. Där är Sonko Sundberg. Och vad händer här nu då? Rött. Vad är det för färg på kortet? Det är rött. Noah Sonko Sundberg utvisad för målchans. Utvisning. Och visst var Velmoshekpi på väg mot ett friläge när Noah Sonko Sundberg tar ner honom. Djurgårds frispark och rött kort. Ja, en AIK igen som vinner bollen och är på väg i en omställning. Och så tappar man bollen. Det där är inte Andreas Alm nöjd med. Det kan jag lova nästan. Han har en backlinje i oordning och en Sonko Sundberg som tror att han har bollen. Det har han inte. Han har fötterna på Moshekpi som hade en rysk utväxling där. Ja, den är såklart. Rött kort för Noah Sonko Sundberg. Djurgården med en man mer efter dryga halvtimmen spelad och dessutom med ett riktigt bra frisparksläge ju. Efter Moshekpis framfart. AIK måste hitta på nya strategier i försvarsområdet när de tappar en av sina mittbackar också.